processen med det formella beslutet om en ansökan om medlemskap. President Sauli Niinistö var berörd. Jag har stora känslor förstås. Det här är en historisk dag. Dagen var också symboliskt laddad eftersom det idag i Finland flaggas till minne av dem som stupade i krigen, vilket presidenten också uppmärksammade. Statsminister Sanna Marin beskrev sin främsta känsla som lättnad. Både statsministern och presidenten upprepade sin önskan om att Sverige tar samma väg. Vi har samarbetat mycket tätt under senaste åren och särskilt under den här vårtiden. Och det är därför vi kan ju väl säga att så som Finlands sak är Sveriges, så Sveriges sak är också Finlands. Imorgon kommer Finlands riksdag att debattera den nya redogörelsen om ett NATO-medlemskap, och efter omröstning där är det sedan presidenten som officiellt meddelar om Finlands önskan att gå med i försvarsalliansen. Så till Berlin, där NATOs utrikesministrar haft möte i helgen. Ett möte som i första hand skulle handla om läget i Ukraina, men som kom att domineras av Sverige och Finlands förväntade NATO-ansökan och inte minst Turkiets invändningar. The problem is these two countries are openly supporting and are engaging with PKK-YPG. This is a terrorist organization. They have been attacking every day our troops, our soldiers. Even yesterday in our souls we lost one soldier. Therefore it is unacceptable and outrageous that our friends and allies are supporting this terrorist organization. Eftersom en ansökan måste godkännas av alla 30 medlemsländer så räcker det med att ett land blockerar för att det inte ska bli av. Turkiet kräver att Sverige slutar samarbeta med kurdiska organisationer som YPG. Dessutom vill de att Sverige lyfter exportstoppet av vapen till Turkiet. Sent igår kväll träffade Sveriges Ann Linde sin turkiska kollega för att diskutera frågan, men de hittade ingen lösning. Vi förklarade hur vi ser på olika saker när det gäller framförallt relationer med kurdiska organisationer. Och där har vi ju inte samma syn, men vi var väldigt tydliga med att vi anser att PKK är en terroristorganisation och att den är terroristklassad. Men sen liksom många andra av NATOs allierade så har vi också samtal med andra kurdiska organisationer. Så frågan hänger fortfarande i luften och dominerade pressträffarna här i slutet av helgens möte. Men den amerikanska utrikesministern är övertygad om att om Sverige och Finland ansöker så kommer man kunna lösa de här problemen, och de kommer godkännas av alla medlemsländer, även Turkiet. Strax Agenda här i tvåa som ägnar hela programmet åt NATO, eller hur Anna? Just det, vi har intervjuer med både Sveriges statsminister Magdalena Andersson och Finlands president Sauli Niinistö med flera. Och så har vi varit i Litauen där Rysslands anfallskrig mot Ukraina väcker stor oro. Och där planerna på ett svenskt och finskt NATO-medlemskap välkomnas. We truly believe that it's not only just about the security of Finland and Sweden. We believe that it's security of the whole Baltic and Nordic region. Which will be really increased and the whole region will be much more secure. Ett fullspäckat och förlängt Agenda ikväll direkt efter Aktuellt. Katja. Tack Anna. Nu byter vi ämne till Ukraina där ryska styrkor under dagen ryckt fram i delar av Donbass i östra Ukraina. Det uppger nyhetsbyrån Reuters. Samtidigt bedömer det brittiska försvarsdepartementet att Ryssland sannolikt har förlorat en tredjedel av sina markstyrkor i Ukraina sedan anfallskriget inleddes. Ukraine can win this war. Russia is not achieving its strategic objectives. They failed to take Kiev. They are pulling back from around Kharkiv. They're made